Mattias Herkvist heter jag, är en av cheferna på förvaltningen. Vi är den stora delen av Vänersborgsbostäder. Vi är cirka 80% av personalens styrka. Om vi gör en ombyggnation så ser vi till att klimat och energi blir till det bättre. Vi har flera olika specialister inom vår fastighetsservice. Vi har uppdraget ifrån kommunen att bidra med olika typer av boende. Vår äldsta fastighet är från 1901. Vi har ifrån det till att vi snart har ett helt nytt nyproducerat höghus här i Vänersborg som heter Elisabethsport med 79 lägenheter. Här sitter vi just nu vid ett rivningskontraktslägenhet som också är ett spann av många olika typer av boende vi erbjuder. En annan del av förvaltningens jobb är att se till att vi fortsätter utveckla våra fastigheter. Det är bland annat att vi skapar nya underhållsplaner som gör att vi i sin tur har bra koll på när vi ska byta tak, fasad, fönster, för allt för att vi ska ha så bra boende i framtiden. Vi vill såklart att våra hyresgäster ska känna sig trygga hos oss. Sen har vi barnen förstås. Vi vill ju att de ska älska att komma hem. Vi tänker då att det ska vara belysta gårdar, fantastiska lekplatser som gör att den känslan finns varje dag, året ut.